trampar ju för fan på honom! Jesus! Ja, GRHS är vad säger det ett medkit? Oh shit. Jag ligger här. Jag har redan tagit alla, förutom det som var hem till dig. Oh my god, vad svårt det var! Jävlar! Let's go. Ah! Oh! Shit! Hey, tror du att vi kan stanna lite så att jag kan fixa mitt fucking vapen? Oh, gör de så? Jag hann aldrig fixa mitt vapen så. Hey, Commander.